Sorns gammelgård i Mora är ett exempel på gamla hus från 1600- och 1700-talet. Vi är uppdelat i tre grupper och det första vi möter är det som är längst bort från gården. Till exempel lövlada, ängslada och andra lador där man förvarade hö, löv och mycket annat som skulle vara foder till djuren under vintern. Här har vi en foderbod från slutet på 1500-talet. Och strax intill så har vi ett stall som lite ovanligt nog har ett trägolv. Men märk den höga tröskeln, vilket inte alls är ovanligt. Hur gammalt det här timret är, det känner vi inte till, för den är inte daterad ännu. Men nog känns det som att den skulle vara lika gammal som foderboden. Ett stycke härifrån så ligger också det som är den egentliga byggnaden. Eldhuset där man bodde och mjölkboden strax intill. De brukar byggda så här, gavel mot gavel. Eldhuset, där bodde man och det var där som man tillredde maten. Till exempel kokade mesmör. Det behövs inte mycket här inne. Bänkarna runt om på tre sidor, den öppna härden mitt på golvet och sen så har den såklart ingen spis med skorsten utan det är en rököppning, en lucka i taket. Det finns ganska många fähus, det vi kallar för laggårdar idag, där kor och även får och getter kunde vara om natten. Det är en helt annan typ av laggårdar än det som vi känner till från sent 1800-tal och 1900-tal. Det här är små, enkla byggnader, men det var alldeles lagom för sådär en 5-10 kor och ungefär lika många får och getter. Den äldsta är från mitten av 1500-talet, men konstruktionen är sig lik från medeltid ända fram till 1800-talet. Det var precis så mycket här inne som man behövde för att kunna mjölka korna och låta dem få vara i trygghet under natten. Det fanns ju faktiskt varg och björn i närheten. Det vi ser framför oss där, det var faktiskt båthuset som vi kommer till alldeles snart. Men här står de uppradade fähusen, det ena efter det andra. Och på en fäbod så kunde det faktiskt finnas ett flertal anläggningar, men då ställde man ju inte gärna fähusen så här tätt intill. Utan man hade eldhus och mjölkbod för sig och sedan fähuset ungefär ett stenkast därifrån. Och sen låg de olika fäbodarna åtskilda från varandra på en och samma vall. Ja, här har vi smedjan och det syns också på väggarna att det finns bänkar här inne som sitter fast i väggarnas stockar. Och även här på framsidan så kan vi se hyllorna som är en förlängning av de här bänkarna där inne. Det var viktigt för verksamheten. Fast den här smedjan, det ser mera ut som en kölna eller torkhus. Så kommer vi till båthuset, 20 meter långt, förmodligen från 1600-talet. Och när vi kliver in här så ser vi också ett skepp som motsvarar den här längden. Ett skepp som ligger på bar backe, ett mindre skepp intill och tittar vi upp i taket. Så ser vi den tredje båten. Ja, det krävs nog ganska mycket mod för att ta sig ut på Siljan på såna här skepp. Säkerligen sjödugliga och duktiga rokarlar,
Men inte skulle jag vilja åka ut på sjön om det var höga vågor. Men då kanske man också stannade hemma eller tog häster och vagn istället. Det finns fler båthus, det är faktiskt 3 stycken. Den här är mycket mindre från 1700-talet, så det är inte samma längd på alla skeppen eller båtarna. Och likaså här så har vi ett mindre båthus. Och slutligtvis så har vi då skvaltkvarnen. Den tillhör ju också utmarkerna. Den här från omkring år 1700. Och den är ovanligt bred eftersom det är 2 stycken skvaltkvarnar som är sammanbyggda med varandra. Det brukar bara vara ungefär halva bredden. Men den är faktiskt ganska stor överhuvudtaget. Så det finns ju exempel på betydligt mindre skvaltkvarnar än så här. Och här ser vi också ett exempel på hur vattnet kan ledas fram eftersom det är vattenkraften, det är det som är själva skvalten, att det är vattnet som driver kvarnhjulen. Och sen kan man då kanske behöva en kvarnstuga för övernattning. Så att det här huset påminner ganska mycket om eldhusen. Och här kan vi också se konstruktionen, hur man nitar ihop så att säga trästockarna med varandra. Nu kommer vi till hemfäboden. Det är en fäbod som är lite mer normal mot den vanliga gården. Och här har vi då en bod, så som den kan se ut. Och här har vi den stuga som ersätter eldhuset under 1500-talet, ryggåstugan. Och den har då murad spis och skorsten. Det är den stora skillnaden. Och med den värmen så blir ju också förändringar inne i huset. Här kommer ett fähus. Och vi har utedass eller hemlig hus. Det fanns inte på fäbodarna men väl på en hemfäbod som låg närmare. Och där kom fähus igen som sagt. Och sen är vi tillbaka där vi var för en stund sedan med en bod från början på 1500-talet. Och strax in till ett stall. Märkligt nog så är det 2 ingångar och det är inte alls ovanligt att stallen har just 2 stycken dörrar. Men så kommer själva portlidret med porten. Och nu kan vi ta en vandring upp till den egentliga gården, hemmanet. Det som är rakt fram det är ett stall och till höger så har vi en ny ryggåstuga med den fina skorstenen. Och med ökad värme i huset så kunde man också ha glasrutor som var lyx på 1500- och 1600-talet. Men blir en självklarhet på 1700-talet. Rakt fram har vi ytterligare en ryggåstuga, men här kommer det väldigt många olika hus som vi snart ska besöka en och en. Som sagt, ryggåstuga, stallet, bodar, lada, fähus, portlider och sen tillbaka till ryggåstugan. Och sen till höger så har vi ett bodar, hebren. Och det här, ja, ett eldhus, ett av de äldsta husen som vi har från Sverige, daterat till 1237. Kanske inte samtliga stockar, men i varje fall de äldsta stockarna. Ett hebre som är 100 år yngre, början på 1300-talet, med 2 fina dörrar. Extremt stort, hebren brukar ju inte vara så här stora riktigt. Och sen får vi kanske bortse från taken. Och då menar jag alltså att taken är ombyggda åtskilliga gånger. Så att det finns i princip inte ett enda tak längre som är riktigt gammalt. Utan de fick ta mest stryk av väder och vind. Och ser vi på hur väggarna ser ut så förstår vi hur taken, vad de har gått igenom under alla dessa år och sekler. Men det är ju stolpherbren som man brukar kalla dem för, vilket innebär att de står på riktiga stolpar. Och där får man ju också mycket fuktskador och sådant. Så stolparna och taken brukar ofta vara utbytta. Och det syns ju också på att de är betydligt fräschare, men betydligt yngre.
men ändå så försöker man bibehålla den stil som har varit tidigare. Så att det blir sig likt. Så man förändrar inte konstruktionen. Och sen har vi faktiskt en källarbod här. Mycket ovanligt. Ryggåstugan med sin förstuga rakt fram och sen är det egentliga stugan till vänster. Här kommer lidret igen där som vi gick igenom med ett stall med två dörrar, så som inte ovanligt alls. En slipsten står ställd där vid kanten. Och sen har vi en lada. Vi får väl utgå ifrån att det är samma sak som en loge i det här fallet. Plats för tröskningen, tröskladan, trösklogen. Men en lada kan vara förvaringsutrymme till väldigt mycket. Både spannmål och en hel del annat förråd som man behöver få undan. Och kanske låsa in också. För att det är ju det här som är det väsentliga med bodar och lador. Att man kan låsa dem. Till skillnad från boningshuset som man i princip aldrig låser förrän långt fram i tiden. Ytterligare ett hemligt hus utan dörr i det fallet. Men vi får utgå från att det fanns en dörr på den tiden. Ett fähus som inte är daterat, men det ligger i tid med allt annat. Numera är det låst, men på den tiden så låste man aldrig fähusen. Ja, återigen en lada eller en loge. Ofta väldigt höga trösklar. Är det en loge så syns det också väl på insidan när man tittar på golvet. Golvbräderna brukar vara byggda väldigt tätt ihop så att man inte ska spilla något spannmål mellan bräderna. Att det ramlar ner på marken. Portlider, och det här är lite speciellt faktiskt. Här har vi verkligen ett lider. Tre väggar har aldrig varit en öppning som man kan ta sig igenom, utan det är en plats för vagnar och annat. Och här har vi också en hel del bomärken som är inristade. Det är inte så vanligt. De flesta portlider brukar vara möjliga att öppna så att man kan ta sig igenom. Men i det här fallet så är det verkligen ett lider. Tre väggar. Plats för förvaring av vagnar och annat. Och sen kommer en ryggåstuga till som har varit en verkstad under slutet på 1700-talet och början på 1800-talet. Och här tillverkar man moraklockor. De fina fönstren med blyinfattade glasrutor. Och varje glasruta var värd ganska mycket så det gällde att snåla på dem. Och utanför strax så kommer två härbränn till från 1600-1700-talet. Uppställer väldigt pampigt och fint mot varandra. Men tittar vi på taken så märker vi det att det är överhäng. Ett framtak vid dörrarna. Och det antyder att de har stått på en gård ursprungligen ihop med de andra husen. Härbränn som är ställda på lite grann vid sidan om, som i det här fallet. De brukar ha öppningen på gavelsidan istället. Ja, efter den här rundvandringen så återstår väl egentligen bara ett enda hus. Det är också ett portlider som inte fick plats där inne på gården, utan som har ställts lite utanför. Den får man inte glömma, därför att den har en sevärdhet som är väldigt speciell. Här finns faktiskt en text inristat ovanför dörren, så som inte ovanligt alls, med årtalet 1635. Och ser man på, det är faktiskt skrivet med runor. Runor användes ju faktiskt i Dalarna ända fram på 1600-talet. Och den enkla trappan leder oss upp till svalgången. Det finns inget räcke, men stockarna ligger ju så pass lågt här så att det är nog ingen risk att ramla ner i varje fall.
Ja, och efter den rundvandringen så är det bara att ta sig ner igen. Och när vi har besökt själva huvudgården så kan vi ta oss ner till hemfäboden och sen vidare ut till den bortre fäboden. Och med det så är den här rundvandringen avslutad. Ja, och där var vi tillbaka igen.